Bra gjort, Manfred. Tack, Pia-Lisa. Ska ni krocka bort Adrian nu? Det kanske såg ut som att jag träffade Adrians klot, men där spelade synen ner ett spratt. Ja, Manfred, ni kommer få er en belöning i himlen. Glass med björnbärssmak. Jag tycker om glass och björnbär. Ni ska också få en belöning. Mycket större än vad ni tror. Varför heter det björnbär egentligen? Är det för att det är björn ermalt i det? Jag har aldrig smakat björn. Det är salmbär ifrån Gotland. Ja. Men du vet, jag har faktiskt införskaffat mig en tvättmaskin som jag har byggt om till en glassmaskin. Om jag dör, Manfred, så får ni ärva glassmaskinen. Ja, mejeribolaget är mycket intresserade. Tänk vad som kan hända med maskiner som snurrar. Ond, bråd, död. Tänk om Adrian tittar ner i glassmaskinen. Och så kommer någon smygande upp bakom er och trycker ner ert ansikte i maskinen. Och smatter, smatter, och så slits. Eller vänta. Armen fastnar. Och ni dras ner. Och ringlas som en orm runt den roterande morsängen. Det är ju ett lysande mordvapen. Aj! Pia-Lisa, vad gör ni? Förlåt, jag såg inte. Jag blöder. Jag kommer dö. Ha ihjäl någon med en krocketklubba. Så oerhört fånigt. Det enda som någon kan ha ihjäl någon med, det är er konst, Pompe. Ja, färgen är giftig, men jag tror inte... Man vomerar och kvävs till döds när man ser det där. Nej, men det är ju ett bra mordvapen. Vad hände där? Vad menar ni, pappa? Det där blev till när jag framlade. Tur att det inte kom på mina fina nya vita skor. Ja, jag köpte dem som present till mitt hembeträde. Från Paris. Ja, inte hembeträdet alltså, utan... Själv får jag nöja mig med en glassmaskin. Det röda strecket ser ut som en orm som äter garn. Ja, ni har rätt. Ormen äter garn ur det fattigas nystan. Och vem kommer under byrån? Jo, en katt. Nu blir det glass. Därefter ska Manfred förnedras i kvällens tennismatch. Vi gör så här. Vi låter vinnaren plocka undan banan. Och förloraren får inta ett glas champagne uppe på verandan. Det är inte det viktigaste, äran. Jag har lärt mig att göra stor konst av att spela uset på ett övertygande sätt. Jag fattar. Mm. Det är inte bara tvärtom. Med priset. Jag hejar på er ära. Hur kunde han anställa henne? Va? Ordet naiv har fått en mänsklig gestaltning som alla kommer minnas länge. Jag tycker nog er uppfinning med glassmaskinen är mycket mer intressant än i förra. Den där oerhört fåniga bollmaskinen som spottar ut tennisbollar likt en katt på mynta. Jag ser, den vill ingen ha. Nej, men björnbärsglass vill Vilma ha. Nu var det ju inte björnbär, utan salmbär. Men till efterrätt. Då vill jag ha ett spännande fall att sätta tänderna i. Ja, till exempel stölden av er hemlighet i källaren. Vad vet ni om den? Mumien? Inget. Ja, jag vet ju inte ens om den finns. Kom nu så går vi och äter glass. Ja, glass var det. Äsch, fick jag olja på skon också. Nej, jag måste ändra inställningarna innan någon dör. Kom igen nu då. Champagne. Nej, det här är ett glas. Nej, men jag tar vilket glas jag vill. Skål.
smakar ju flädersaft. Det är det enda ni har råd med nu för tiden. Nej, nu kör vi!